Hon började starkt, men i andra fredagsfinalen så tog hon helt fel låt. Och det straffade sig direkt. Minna. Men när Alice hoppade av så fick Minna en andra chans. Och den tog hon. Minnas låtval tidigare har tenderat att vara 20 år gamla låtar och lite slageraktiga. Och det är bara frågan, är det det hon är verkligen? Så därför har vi valt en mycket nyare låt. Mycket på grund av att vi vill se ett nytt sedspråk. Vi vill se nya färdigheter. Vi vill att hon ska visa kaxighet. Hennes utmaning blir When Love Takes Over. Carola Fläkten är på plats. Håret kommer att blåsa. Och jag skulle vilja Skandinavium. Om ni ställer er upp så låtsas vi att vi är på disco. Och nu så ska vi göra någonting som är ballt. Vi ska dansa tillsammans med Minna. When Love Takes Over. It's complicated, it always is. That's just the way it goes. Feels like I waited so long for this. I wonder if it shows. Head underwater now, I can't breathe. It never felt so good. Cause I could feel it coming over me. I wouldn't stop it if I could. When Love Takes Over. Tack så mycket Skandinavium. Bra dansat, och det säger vi till dansarna också. Och juryn, ni sitter dansade med händerna i taket. Minna, jag måste säga att den här kvällen belongs to you. Jag tycker att det första numret du gjorde var jättebra. Det här numret var kaxigt. Det var attityd i det. Visst kan du göra modern musik. Och du ser ut som en stjärna. Den looken du har haft ikväll, klockrent. Tack. Ja, det,
Det jag måste säga att din utmanarlåt blev din glänsarlåt. Det är ju helt otroligt alltså. Alltså, så här vacker och häftig och aldrig sett ut. Och du gjorde precis det vi hade önskat. Du rörde dig coolt. Visserligen, varför ska du alltid ha styltet i skor hela tiden? Nej, de är snygga. Ja, det är snyggt. Ja, men det var fantastiskt. Helt underbart. Mina, jag tyckte att till en början gjorde du det lite svårt för dig själv. Börja så där trevande. Men jag tycker verkligen att du plockade upp det. Du är en dansartist också. Du kan sjunga allt. Tack som fan! Det är mycket fan!